Då välkomnar vi Charlie Weimers upp i talarstolen för några avslutande ord. Varsågod. Tack så mycket, fru ordförande. Tack för många kloka inlägg och alla varma ord. Det är naturligtvis vår avsikt, den sverigedemokratiska delegationen i Europaparlamentets avsikt, att fortsätta att driva en tuff linje mot EU-centralismen. För det är just det vi gör idag. Vi driver en tuff linje både i Bryssel och i riksdag och regeringskansli. Och det är det som Martin Kinnunen försöker att framhålla, att vi faktiskt sätter gränser när de andra försöker att gå för långt. När vi förhandlar inom Tidö-samarbetet inte minst, men också då när vi arbetar i Europaparlamentet. Det vi nu vill inför det kommande valet är att gå till val och söka mandat för att driva en ny svensk EU-strategi. Och den handlar, som jag var inne på tidigare, den handlar om ett folkomröstningslås. Den handlar om att utvärdera det svenska medlemskapet, avskaffa EU-byråkrati och ha en tuffare svensk linje i Bryssel. Och det här är någonting som vi har ett stort folkligt stöd för, den här linjen. Bara 5% vill införa EU-skatter. Bara 14% vill ha ett Europas förenta stater. Bara 11% vill överföra mer makt till Bryssel. Så vi har folket bakom oss i den rådande linjen. Vi har en stor potential att faktiskt vinna nästa val. Låt oss bygga på det, låt oss pröva den linjen. Låt oss pröva något nytt för Sverige där vi faktiskt står upp för våra svenska intressen. Men skulle det vara så att det vi behandlade i Europaparlamentet den här veckan, ett förslag som i allt väsentligt skulle reducera Sverige till en skatteprovins långt upp i norr, ja då är det dags att börja dra slutsatser på riktigt. Och då är jag säker på att svenska folket, vars ekonomi kommer att påverkas, vars möjlighet att påverka demokratiskt kommer att påverkas, kommer att börja dra egna slutsatser. För det är ytterst så förstås att det svenska folket som kommer att avgöra om Sverige är med eller inte i Europeiska unionen. Men som sagt, vi har segrat i många andra frågor. Vi har segrat inom migrationspolitiken. Vi har segrat inom klimatpolitiken, menar jag. Vi har verkligen påverkat den. Kriminalpolitiken. Vi kan ändra den svenska EU-linjen. Det är det som partistyrelsen vill. Det är det som ligger i grund för de principer som vi nu lägger fram för landsdagarna för er att ta ställning till. Det finns en väldigt stark linje från partistyrelse, från riksdagen, från Europaparlamentets delegation att faktiskt på allvar försvara svenska intressen och representera den svenska folkviljan. Det kommer vi att göra och jag hoppas att ni tar hänsyn till detta när ni voterar idag. Tack för ordet.